Nästa. Grafen till höger visar funktionen y är lika med 3x plus 12x upphöjt till 2. Nej, 30x. Lös ekvationen 30x plus 12x upphöjt till 2. Så kan vi göra så här. Ja. Jag löser det med pikeformel och nollproduktsmetoden heter det, metoden. Så har vi 30x plus 12x upphöjt till 2 är lika med 0. Gemensam faktor är ju 6x, man säger så. Även bara x, det spelar ingen roll. Vi gör så x. Gemensam faktor är 6, så har vi x menar vi. 30 plus 12x är lika med 0. Så x av 1 är lika med 0. X av 2 är... Plus 12x är lika med 0. Minus 30 där. Minus 30. Så har vi 12x är lika med negativ 30. Dividerar med 12. Dividerar med 12. Så har vi, ni kan använda miniräknare men jag vill, tänker inte göra det. Så har vi 6 där. Så har vi 6 där. Så har vi negativ 5 och 2. Alltså negativ 2,5. Så mina nollställe är 0 och det är pi där då. Ange punkten pis koordinater. Så pi har koordinat negativ 2,5 och 0.